Pressbilder, det vill säga bilder av dig själv eller din produkt, är viktiga eftersom läsaren vill se vem eller vad de läser om. Se till att bilderna är högupplösta och tagna av en proffsfotograf. Gärna en ansiktsbild. Ha bilderna på din hemsida så att journalisten lätt kan ladda ner dem ifall du inte är tillgänglig och kan skicka över.